Hejsan, det här var Malin från Johan Libe Vinhandel. Vi tycker det är supertråkigt att vi inte kan ses på mässor nu för tiden. Ett av vinerna som vi jättegärna hade velat visa er är en av våra nyheter i portföljen. Det här är Scatena Brothers Zinfandel från Segesio. Det lanserades den 1 september i över 200 systembolagsbutiker runt om i Sverige. Kostar 189 kronor. Vad gör det här så speciellt då? Jo, men det är druvor som är handskördade från Sonoma County. Lite olika delar, men det som de har gemensamt är att det är de svalare områdena i Sonoma County. Såsom Russian River Valley och Dry Creek Valley. Där druvan Zinfandel får en lite mer rödbärig ton och en frisk syra. Det här vinet passar superbra till pumpasoppa eller om du har lite härliga lamb racks med lite ugnsbakade rotfrukter.